Här inne. Är ni? Har du gömt den på nytt nu? Vad sa du? Har du gömt den på nytt? Ja, det är klart att jag har gömt den. Vars är den? Ja, där borta är den. Jag pekar, du snurrar på henne några varv. Och var är det där borta då? Wow! Klara! Färdiga! Kör! Olivia! Olivia! Åh, vad äckligt. Åh, det är ju jord här. Åh gud, vad äckligt! Jag ser dig! Jag ser dig! Alla blir skrivna. Vi ska nu leta. Okej. Om alla sätter sig. Ja, men jag var nej, men jag kommer dum. Nej, det var jag. Ja, nu kör jag. Jag klipper. Vi gick rakt fram, sen gick vi tillbaka, Oskar. Nej. Stopp!